Linus, hur beskriver du den här matchen mot Växjö? Väldigt mycket upp och ner. Mycket utvisningar, lite ryck i hela matchen känns som. Framförallt andra perioden. Jag tycker att vi gör en helt okej första period. Ryck i andra period som sagt med mycket powerplay, en del boxplay också. Och kanske ska kunna hänga dit någon mer kasse i powerplay då. Som du säger, ryck i match. Hur svårt blir det att någonstans hitta ett flow och en rytm när det blir som det blir? Nej, men det är klart det är en del spelare som kommer lite i kläm. Några spelar inte boxplay, några spelar inte powerplay. Så det blir en del sittande på bänken för vissa att komma in och köra. Det är ganska svårt, men det är sånt man måste lära sig under tidens gång också. Du, säsongens andra kasse. En ganska viktig sån. Det är den som säkrar en poäng. Vad säger du om? Nej, det känns som att jag hade skjutit tillräckligt idag för att en puck skulle gå in i alla fall. Så det var skönt att få dit den. Sen... det är klart att man är aldrig nöjd med bara en poäng, utan idag hade vi velat ha tre. Det är ändå 6 raka matcher med poäng och flera gånger som vi har kommit tillbaka i tredje perioden. Vad säger det ändå om lagets självförtroende och karaktär? Nej, men det är som du säger, att ta poäng är sjukt viktigt i den här serien, och jag tycker det är starkt att vi tar poäng också. Tycker vi spelar bra defensivt som bäddar för att vi kan... ta poängen också. Vi har bra målvakter där bak och som vi litar på. Så jag tycker vi kan ta med mycket bra från den här matchen också och kliva vidare till nästa vecka.